Ja, hej, hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Surviving Mars. Där vi har precis byggt klart en liten dome. Vi ska hämta folk hit tänkte jag. Första människorna på Mars. Då ska vi gå dit. Passenger rocket please. Age group. Ja, det blir jättebra, säkert. Inga barn. Inga ungdomar. Vi vill ha vuxna. Och inga seniorer. Det blir jättebra. Och den här raketen heter då Friendship, heter första raketen som landade där. Och det var nog den som åkte iväg. Men den här heter då Potatis. Nej, det kan inte heta Potatis. Den måste heta någonting. Det är liksom folk som kommer. Det är Marsia. Första marsiantrapparna. Schmack. Filibombom. Första marsiantrapparna. Välkommen hit. Och nu åker den. Jag har lämnat jorden här. Och är på väg mot Mars. Vi har 120 mat. Jag tänker också att vi bygger en hydroponic farm. Och det är för att producera mat. Requires a dome. Bam. Hur mycket mat producerar den där nu då? Den kommer producera. Det ser jag inte här. Utan jag måste göra en byggtratt här då. Tre workers. Och den kommer ge, vadå, hur mycket mat? Basic resources. Produces food. Based on crop. Okej, vi får se vad kan vi göra här nu då. Select new crop. Gräs, microgreens and leaf crops. Vi tar den och någonting som går lite snabbt så där. Har vi någonting så vi kan ståra den där foden också om det behövs, tänker jag. Homes education research. Då ska vi se secured station space bar, infirmary dining, electronic store, dome spire. Vad är det här? Water reclamation. Ja. Ja, det här blir intressant. Hur många är det som kan bo här nu då? 14. Hur många är det som kommer? I don't know. Ja, jag vet att den inte funkar. 62% på raketen. Vi måste expandera åt det här hållet sen också. För att kunna få ut det där. Och vi vill researcha. Just det. Vi ska bli en gruva där kan vi göra. Production va? Rare metals extractor. Då behöver vi 12 stycken nissar. Requires a deposit. Men det är ju en deposit här va? There's no required resources nearby. Okej. Okay. Det är inte rare kanske. Underground metals. Metals extractor. Bam. Och jag antar att du behöver en. Vad heter den då? Dumping site här. Bonk. Du behöver också en liten eltratt. Bom. Så. Resources are low. Och vi behöver någonting som. Upp! Nu kommer raketen! Nu kommer raketen! Vi landar här. Bom! We got humans on Mars! Alldeles strax. Här kommer den alldeles snart. Där kommer den. Vehicle on low battery. The first founders have set foot on the red planet. Okej. 10 dagar måste de här överleva nu då. Thank you. Nu ska vi se. Du hade. Men sätt dig där då så kan du ladda. Åh, vad trevligt. Vart hade vi dig då? Det är du va? Åk dit. Bom. Så, nu måste vi ta ner speed lite grann här så att vi kan lista ut här. A research lab, okej. Okay. Vill de att vi ska bygga? Och jag antar att det är här. Research lab. Vi sätter den där. Bom. Och hur gör vi machine parts då? Det ska vi ta reda på också. Production, please.
Machine Part Factory. Då måste vi hämta saker från jorden för den då. Och vi behöver även så vi kan få bränsle någonting. Och det är Fuel Refinery. Det kan vi inte göra riktigt än. Hur lång tid tar det tanka den här? Den är en av 60. Hur tankar man den liksom? I don't know. Ja, vi har mat här i alla fall. Men de här trattarna då? Renault 1. Assigned to building. Trained scientist. Peter Jenkins. Ja, du ska få dit. Vad är det här nu då? Ska vi se. Next colonist. Scientist. No specialization. Geologist. Living quarter. Officer. No specialization. Scientist. Okej. Okay. Men vi kan ju börja med dig då. Jag signar dig till där. Jag tror det funkar, eller? Vi har tre stycken här, eller? Advik, Lien och Caroline, okej. Okay. Du har ingen specialisering, det är därför lite sämre. Men nu får vi lite mat i alla fall. När vi blir klart den så får... vad heter det? De börjar jobba. Hur många är det som bor här då? 12 av 14, okej. Okay. 12 pers kommer här. 1,60. Jag vet inte riktigt hur vi ska få fuel faktiskt. Det är en annan historia. Och den här då bygger du då... Vi behöver en machine part. Och det har vi inte då, säkert. This building to increase bla bla bla. They may be earth sick and want to leave the colony bla bla bla. Service buildings. Seriously, big a diner. We big a diner. Education, research, spaceport and diner då. Sätter den här nära hemmet. Just vi kan faktiskt rotera. Tänkte inte på det. Bam! Kolla, har vi människor på Mars? Hej, hej, hej. Vad vill du då? Trained scientist. Ja då. Jag vet inte vad det här betyder kanske. Men det är nog bra. Nu ska vi se. Basic stats. Och så bra food actions. Bla, bla, bla. Okej. Okay. Trained scientist. Bla, bla, bla. Idle unemployed. Och så har varje sån här person egna traits. Det blir intressant. Kommer det, är det en machine part kanske? Eller? We can hope. Eller åker du in här? Ja, vi får köpa en sån där machine part factory då. Raket, hur mycket pengar har vi? 26 miljoner. Cargo rocket. Jag vill ha. Machine parts tar vi med lite. 10 stycken. Men jag vill också ha prefab buildings. Vi vill ha Machine Parts Factory. Den factoryn. Electronics Factory. Back. Och sen så maxar vi. Jag vet inte om vi får råd med allt det här. Men det blir nog bra att ta med lite extra mat. I övrigt så tror jag det är ganska lugnt va? Lounge. Så vi kan faktiskt göra Machine Parts så. För det kommer behövas. Hur går det med dig då? Electronics 4 av 8. Det ser du. Vi behöver det, allt som går att hålla på. Drönarna, de får fixa allt jobb. Och vänningsarna, de springer mest runt faktiskt. Och vi har tre stycken som jobbar här. Workspace, no restrictions. Okej. Okay. Research complete. Tackar, tackar. Nu skulle jag vilja ha då, ska vi se. Probes are cheaper and deep scan. Surface heating. Research code, blah, blah, blah. New building farm. Måste vi börja kolla, faktiskt. RC transport. Drone hub. New building drone hub, okej. Okay. Ja, men det vill vi ha. Det blir jättebra, säkert. Close. Då ska vi komma ihåg att scanna lite här också. Bam, bam. Det är egentligen de här tror jag vi ska ha som underground rare metals. Så vi kan sälja sen till vad heter det? Jorden. Därför skulle jag faktiskt vilja ha då en production. En rare metals extractor.
Too Far From Dome. Jaha. Men hur mycket kostar en Dome? Jag tror att om vi gör så här. Så jag för mig att det finns också någonting som heter tunnel. Nu sätter jag fast den här då. Blocking object. The tunnel entrance can contain power and life support grid at different locations. Blah, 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 blah. Okay. Det var inte en sån tunnel jag ville ha, men okej. Okay. Kan de här människorna gå ut här liksom? That I don't know. I pipes till exempel. Transport, water and oxygen. Jag vill ju liksom att människorna ska kunna ta sig ut här. Och liksom ta sig in här. Och så bygger vi en dome och sen så mår alla bra liksom. Det var så jag tänkte. Ja, ja. Vi får vänta lite med det. Founder stage, okej. Hur ser det ut annars då? Det ska annars hålla på. Du kan ju åka och tanka dig själv där. Hopp. Kommer den där bli klar överhuvudtaget? Jag tror elektronics fattas där faktiskt. Men jag får hoppas att vi kan bygga fabriker sen. Sector scanned. No resources. Ja. Skannar den där. Det är trappen. Men då har vi ändå lite grönska på Mars. Det tycker jag är fint. Peter Jenkins. Fit founder hippie genius. Där har vi Peter tror jag. Är det? Ja, faktiskt. Då är Renault 1. Jag vet inte vad det innebär, men det är säkert första... Är det domen som heter Renault 1, kanske? Det är de här vi vill ha, så vi kan liksom... transportera, men vi ska läsa lite på det här med tunnelarna. The tunnel entrance and exit can connect power and life support grids at different locations. Roads can travel along the tunnels to replace blah blah. Shuttle hub. A shuttle house refuels shuttles, blah blah blah. Okej. Okay. Men om vi bygger en shuttle hub här då. Jag säger inte råd än, men vi bygger så mycket vi kan. Och sen då bygga en shuttle hub här. Och då nu bara gissar jag, och det är så jag inte ska göra. Men nu är det. Så en sån. Sen behöver vi då ström. Till er. Så vi bara drar en linje så här. Okej. Okay. Och så drar vi en så här. Kom. Sen då behöver vi bygga pipes. Och jag antar att om jag bygger pipes. Production där. Pipes. Och sätter den här. Så borde jag kunna smask. Och smask så där. Så kan det byggas klart sen. Men löser den några problem? Det är vi. Jag jobbar på det. 38% så kommer vi få raketen där då. No resources i sektor där, ja. Men den ska vi ta bort, för då är det där så. Och så skannar det på här. Nu har vi alltså fått människor på Mars, gott folk. Vad tycker ni om det? Tumma gärna upp. Glöm inte prenumerera och kommentera vad ni tycker om det här spelet. Har ni några tips och tricks, dela gärna med er av det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej, hej!